Ett svartvitt foto på Ingmar Bergman och ett flämtande stearinljus, det är bara vad som mötte den svenska filmbranschen vid höstens terminsupprop. De svenska höstfilmerna visar en ovanlig bredd. Det finns dokumentärer om så vitt skilda saker som månggifte i Iran och dansbandskulturen i Sverige. Det finns barnfilmer med övernaturliga inslag och komedier, deckare och politiska filmer som Solstorm och Svarta nejlikan. Och förstås Jan Guillous tempelriddare Arn som drabbar biodukarna på juldagen. En av höstens höjdpunkter är Roy Anderssons Du levande som redan sålts till ett 20-tal länder efter visningen i Cannes i våras. Den svenska filmens största charmtroll Josef Fares dök upp som en kepsklädd gubben i lådan och presenterade sin nya film Leo på ett ganska kryptiskt sätt. Man kan säga att det är drama. Eller drama och sen lite thriller. Jag vet inte riktigt hur man ser. Nej, men det handlar om en snubbe som lär om någonting och sen händer någonting som gör att han blir tvungen att göra någonting. Det låter... Nej, men jag kan faktiskt säga en sak. Det som också är rätt spännande för mig är att jag gör en av rollerna i den här filmen. Och det känns jävligt kul, kan jag säga. Lycka till! Tack så mycket! Den svenska dokumentärvågen är fortfarande stark och den prisbelönta bakom slöjanfilmaren Nahid Persson återkommer med en dokumentär om månggifte i dagens Iran. I Jag och mina fruar får publiken möta en familj där det går 4 fruar på en man. تو فیلم میری با میخوام بگی بچه هم خوبن با زناش خوبن. Fast höstens mest kontroversiella film lär ändå bli Oscar Hedin-dokumentären Det svider i hjärtat, som handlar om muslimska självmordsbombare, martyrer och jihadkrigare som bor i Skandinavien. If you open the dictionary, what it means? It stands, you practice and follow the things that you believe on. Or you can be a Christian fundamentalist, you can be Jewish fundamentalist. Yes, I'm a fundamentalist because Islam, I hold. Are you a terrorist? Yes, I'm a terrorist. Why? Because Allah subhanahu wa ta'ala said, Turribuna adu Allah. Terrorize your enemy. If it's war, yes, I'm a terrorist. I said, listen to me. Explain for me the difference. You take a tiara, an airplane. You take 4 ton bomb up. No, you cannot even see the airplane, and you drop it, and a lot of people die. And I take bomb my body. I go to the American and say, "Masalam." I am the man, not the man up in the sky. Ja, det återstår att se hur det går för de svenska filmerna i höst. Sommarens mest besökta film i Sverige var den lite otippade succén Spöket Laban. Det har naturligtvis resulterat i en uppföljare som vi också kommer att få njuta utav.